tillbaka till dagens vlogg. Idag så är det fredag den... Jag vet inte för datum, jag är jättestressad så jag kan ta bara min outfit fort och så dra av, så jag vill inte komma för sent. Jag har MP första lektionen, det är onsdag sen jag hade MP, läsförståelse, så kommer jag 40 sekunder för sent och fick vänta en halvtimme för att få oss in. Så att jag vill inte om det. Dagens outfit ser ut som den här, består av den här tröjan från H&M, ni vet. Lite obekväm på med den, men det är dress up i min skola idag och känns för dress up lite. Så har jag en kjol från Gina och ni har jag sagt, så jag vill inte ha mina knähöga skor för att det blir så jävla lång. Alltså typ så att jag har typ så här höga klackar på dem, så blir jag lång och obekväm, plus att de så här, det blir för dress up. Jag ska bara ha enklare skor. Men om någon aning spelar Shawn Mendes låt. Alltså what the heck. Hallå. Jag fattar ingenting. Ja. Som sagt så kommer jag för sent i onsdags på provet, alltså bara jättekort tid. Så att nu så kan jag få liksom en kvart tidigare än vad jag brukar och allting, för jag inte kommer för sent. Idag har jag läst, eller har jag, jag kommer prova svenska, skrivdelen. För att det här är jag typ bäst på. Skriva och tala, läsförståelse är min svaga punkt. Så att säga. Men det hörs, som ni ser mig, alltså jag har satt upp kameran på ett stativ som jag brukar ta min mobil förut egentligen, så jag ska vara lite mer neråt. Ja, i alla fall, jag är vid skolan nu hörni, och alltså, åh jag är så jävla dum! Jag bokade in en elev för en dag, alltså 01 som kommer och kom på min skola, för jag är ambassadör som ni vet. Jag bokade in en kom och kom på skolan idag, och jag har ju fan NP i 3 timmar, och sen så har jag så här lite matte inför NP och sån här engelska, alltså. Fan, alltså så jävla dumt, så hon smsar mig nu bara, jag kanske kommer lite sent. Och jag bara, fuck, vad är den här fredagen, jag tror det är nästa fredag. Så nu fick jag smsa henne och bara, eller lägga upp med henne och bara, fan shit, förlåt, allt är mitt fel. Jag kommer nästa vecka istället för den här veckan, NP typ. Alltså fan, så jävla fittigt mot henne, alltså tänk. Hon har liksom åkt hela vägen hit, jag vet inte var hon bor någonstans. Hon kanske borde bli Täby eller vad som helst. Åh, vad dumt, nu sitter jag alla med mig. Jag tänkte så jävla synd om henne bara för att hon har åkt så jävla långt. Alltså för mig hade det varit lugnt om det här hände, för det har såhär på en kvart ifrån en bil liksom. Men hon kan ju bo hur jävla långt bort som helst. Alltså hon går på den här skolan, det är såhär, det är ingen speciell ort som alla kommer ifrån, alltså. Utan det är så jävla utbytt, alltså Nynäs, alltså Täby, Söder, alltså det är såhär. Det är verkligen, ej! Nej fan, jag tror det var om, men det var det inte. Det är verkligen såhär sjukt utbytt var alla kommer ifrån, alltså verkligen. Nå. Det är Frej som tar av den galningen. Hon får tydligt jag så dåligt. Kolla på henne då. Hon är galen. Oh my god. Vad gör de? Jag vet inte om jag satt, hade bilen, alltså bilen öppen eller på att gå ur bilen. Bara kommer det en annan bil och bara staket. Vad är det? What the fuck? Ja, man hör inte vad jag säger. Min bildörr var öppen. Och då kommer personen bredvid mig och kör in i min bildörr så att det knakar till. Det är inte sönder eller någonting, men så här, hur dumt man var. Det fanns hur många ledare parkeringsplatser runt omkring mig som helst. Hon väljer att så här, köra in i min dörr istället. Alltså, oh. Just det, jag sätter på den här tröjan över. För jag, så här, jag har på mig en röda under, men alltså, ifall att jag ångrar mig och så är jag obekväm så kan det vara bra att få under. Så då såhär, men jag kanske tar med den såhär, jag får se. Det är som bara att det är lite såhär, jag känner mig lite för obekväm. Det passar inte mina skor, jag måste fan köpa riktiga bra såhär. Black slip-ons. Eller hur Freja? Ja. Vad satte jag? Jag pratade om min tröja, att jag var lite obekväm. Jag har på mig röda egentligen, så att den här över. Nej, jag såg att hon bara tog mig. Jag är inte på vad jag var, jag höll på att gå ur bilen. Så fuck on. Så jag sa att det var dress up day, men min mattelärare sågar Momo i min klass, så att han hade på sitt vanliga gråa mjukisset och var påpekad att det var dress up day. Lyfter upp den i luften långsamt och sätter den på huvudet. Vad är till? Vad är det liksom? Snyggt!
Hörrni, alltså jag har slutat och alltså dagarna nu, alltså vid NP och alltså nu är det bara en månad ish till sommarlovet och så bara gör ju ingenting. Alltså så jävla, alltså meningslöst egentligen, men ja i alla fall. Alltså jag har slutat nu på väg hem. Jag stannade vid bussplats här och får prata med er, för jag hann prata med er när jag såg parkeringen vid skolan. Och jag också vad jag kom på en sak att jag körde som jag ville säga till er. Idag har ju Hovets band, eller ny album släppts. Och alltså jag grät liksom, jag tycker om låten Sex så jävla mycket. Alltså den är så jävla fin. Det var en civilare som var typ i. Gud alltså jag, den är så fin, jag älskar typ allt bra den. Den är så jävla bra, det är en favorit från albumet. Och sen, jag kan berätta lite såhär, lite såhär recension typ, alltså jag som inte tycker om rap och typ såhär deras låt Ska vi, hur kan du säga saker, och kanske någon mer, de tycker inte jag om, för det är inte alls min musiksmak. Men Hjärtslag, ja, Kärleksbrev duger, Gråsojul, alltså älskar som fan, de tycker det är så fucking nice. På det här albumet var jag lite rädd att jag, alltså det skulle vara liksom, alltså hur kan du säga saker albumet, eller det här låten, fattar ni? Men det är alltså mycket mer i min smak. Så att jag har lagt in alla på min lista från albumet förutom, alltså inte den hade då, för man hade ju liksom redan Gråsen och sånt. Förutom Damp, för den tycker, alltså Damp, den tycker jag inte om alls. Alltså det är verkligen inte min musiksmak. Men den som tycker det är sämst av dem som jag lade in på min lista, det är väl Runaway Bride. Men annars tycker jag att andra är fett nice. Och sen har ju Tjuvjakt släppt sin nya låt idag också, som heter Tårarna i halsen. Jag följer ju Sofia Wistam på Instagram. Och Sofia Wistam är mamma till en av killarna i bandet. Så jag fick reda på, jag följer inte någon av dem annars. Så jag brukar inte gilla Tjuvjakt så mycket. Men den här var fan nice. Tårarna i halsen, rekommenderar starkt. Och med hela HV-tävlingen kan jag väl också bara nämna. Jag tror inte att jag vann, för att då skulle jag fått ett mail antar jag. För om en vecka så är det konsert på Grönland. Alltså jag är så fucking taggad i alla fall. Som sagt så rekommenderar jag Sex med Hovet, så fucking bra. Så jag är så taggad, för att alltså Noels vers är så jävla såhär klockren, och bara så texten är så jävla bra. Och jag är så taggad på att bara sjunga den högt nästa vecka. Alltså vad kan det här vara? Oh my, jag har ingen aning. Jag tar det här, jag tar det här. Mina kära vänner, är en sån där silikonsvamp, tror jag. Om inte är det skulle vara sjukt stelt. Jo det är det. Så, men gud. Jag såg faktiskt filma en first impression på det här nu tänker jag. För jag har faktiskt inga videos förberedat för inför nästa vecka. Amund, en kille i min klass, skulle, eller han vloggade när han var i New York på sportlovet. Planen var att han skulle skicka den till mig, redigerad och klar, på sportlovet, alltså vecka 9. Det är slut vecka 17 nu och han har inte ens redigerat klart den. Så jag tjatar på honom kanske cirka varje dag nu i 8 veckor. Men det kommer väl. Alltså den jäveln. Lite såhär daglig diskussion. Så jag får faktiskt filma det här. Jag har det lite på tisdag, men jag tänkte göra det nu. Det blir nog superbra. Måste bara ta bort. Eftersom jag har ingen bas. Jag hade lite highlighter bronzer, men det grät jag ju bort när jag grät till låten Sex. Whoopsie! Så gud, jag låter igen. Ja, vi har känt mig. Hej, min träning börjar 19. Och klockan är nu 18.22. Så jag ska alldeles strax åka. Men, först ska jag slå på de här strumporna. Som jag har köpt från Lag 157. Som är så här eller så här kompressionsstrumpor står det. Men det kan, jag tänker att det kan vara bra att ha under mina ben, mina skydd. Vi ska testa. Det kom för övrigt en hal snart. Alltså egentligen borde jag inte på mig köpa, för egentligen borde jag liksom filma halen och ha dem fräscha då. Men jag vill ändå testa att använda dem. I alla fall, jag familj är iväg och tränar. Jag vet inte, alltså min syrra har inte tränat på fredagar egentligen. Men typ 04:ans träning var inställd. Gud vad svårt att se på mig. Så då så här, fick hon för 05. Då fick 05 och deras familjer komma och träna om de ville. Och jag skulle iväg på träningen så jag hann typ inte. Men de, mamma och pappa och Emilia, är och tränar. Och när de kommer hem ska köpa med sig pizza. Vilket är så jävla ovanligt. Alltså jag köper aldrig hem mat. Alltså aldrig. Alltså inte ens någon av oss förlåt brukar vi alltid. Alltså vi brukar aldrig köpa hem mat. Men nu ska vi tydligen göra det. Dock så kommer de så här. Mellan 16:30. Jag kommer inte hinna käka någonting. Så vi får se. De här strumporna känns lite udda. Eller det känns som att mina tår är för korta. Så, det här blir nog bra.
hur snyggt? Så ja, jag är fett här uppe i handboll. Alltså jag har varit sjuk i typ 2 veckor nu. Så att äntligen får jag träna. Jag tränade... Alltså jag gymmade flera gånger förra veckan, men jag tror inte jag tränade handboll någon gång. Och inte tisdags heller. Så det är så fucking... Alltså jag har drömt om handboll nu i typ 2 veckor. Så att jag saknar det massor. Jag är skit taggad och får lite klister på händerna så att säga. Men ja, nu har jag stackat bort ganska mycket av den här vloggen. Så att vi får liksom se, men jag tyckte bara ändå ge liksom en liten så här disclaimer inför helgens vloggar, för att alltså jag ska typ bara jobba, eller jag ska typ inte resa, för fan. Kolla, imorgon vid 3 så ska jag åka iväg till ett laserdomställe som ligger en bit från mig och hämta upp Gabby som är min brorsas bästa kompis, Daniels lillebrorsa. Och honom ska jag ha barnvakt åt hela helgen. Alltså från lördag efter kalaset till måndag när hans föräldrar kommer hem. För hans föräldrar är utomlands. Och egentligen skulle jag vakta, eller vakta, men var barnet åt min bästa kompis, eller min brorsas bästa kompis. Och en annan brorsa, alltså de är 3 barn. Egentligen skulle jag åt alla 3 barn, men... De äldre killarna ska iväg på basketläger, det vet jag fan. Så att det blir bara den yngsta. Fattar du så här? Alltså han kommer sova hos oss. Så jag kommer ändå kunna ha ganska, men alltså jag kan liksom inte planera massor, för jag ska liksom ha koll på honom. Jag liksom inte dra på värsta festen och bara, Valborg, hej hej hej, let's party. För att liksom, jag måste ju ta hand om honom, eller vad säger. Så vi får se. Ja. Du är jättehungrig, jag vill bara åka iväg och träna hand om min familj, kommer ju fan aldrig. Oh, ja. Alltså, jag bara säger, jag har beställt hem så jävla mycket grejer. Alltså strumporna, och här ligger grejer från lager 7. Och där ligger massa grejer som jag ska returnera från H&M och Gina. Och här har vi massa grejer från JFR. Alltså kolla, jag fick en fuckad beställning. JFR hade en sjuk grej, så jag beställde hem så 3 plagg. Den här är S&M. Det här är så spetstopp, den beställde jag i L tror jag. Och här är en bralette som jag beställde i XL. För jag sa, ja, ganska stor bystad eller massa grejer. Så fick jag varje beställning, allt var frid och fröjd. Sen så bara, eller det var inte fint, för det såg såhär, Bicelli gick inte igen. Och jag bara, fuck, så gick jag iväg och skulle samla in alla grejer i varukorgen igen. Och då fanns bara den här i M och L, den är M och den är L. Då fick jag liksom beställa igen, så nu fick jag liksom hem. Och sen så mejlade jag om bara, eller, fan det är så fucking oklart. Jag orkade följa 2 beställningar, för första beställningen med rätt storlekar och andra beställningen med för små storlekar. Och så mejlade de bara, tja, jag har fel, kan jag ta bort min senaste order? Och då tog de bort min rätta order, så nu har jag fått hem grejer med fel storlekar. Alltså jag orkar inte. Så nu är liksom, man grejer som såg framåt. Det här var så fucking fin spetstopp. Den kan jag liksom inte få, och ren är typ slutsåld. Alltså jag blir galen. Och så har jag lite mer kläder. Där är min nya massa grejer. Woho. Jag tror man har snart, men jag vet inte när. Alla grejer inte kommit än liksom. Väljer att se mig för den jag är. Säg vem den vackraste tönten är. Jag vill se hennes ögon en sista gång. Det är det sista sång om min färd är lång. Kanske vi kan ses någon gång och kanske bara kanske är det lugnt imorgon. Kanske har jag funnit topp och har skaffat jobb. Men det är troligt att jag somnar dem. För vi kollade OC i OC. Shit, vi hade väl nog fel. Du sa jag var ämnad för storhet, men knappt att jag hittar något ord mer. Så det kanske liksom inte är världens bästa ljus och sådär nu, i och med att jag speglar, alltså jag får liksom ljus från Thomas video samt som jag äter broccoli. Jag åt upp min pizza också, jag har inte ätit den här träningen, men så var jag fortfarande hungrig, så åt jag lite broccoli. I alla fall, tänkte vi mest på att säga hejdå typ, träning gick bra, alltså det var såhär, var inte skitkul, såhär mellankul typ. Så det är såhär helt vanligt liksom, men ja. Tänkte ändå avsnitt den här vloggen, inte börja redigera den nu faktiskt. Så ja, hoppas du har en video. Så hörs vi imorgon. Ville ha bröllop på resor och villa. Ville ha samtal som varar i timmar. Ville bara sitta där på balkongen. Röka och dricka och lyssna på sången. Beskrev våra stunder med ord som vi inte hittar. En sol som gick ner och en natt som sa ta mig. En vän som begav sig. Ta med mina löften i graven. För jag lovade kärleken kommer dig glömma dig. Lovade kärleken kommer dig sörja dig. Jag svär på min mamma, lovar att töja mig, lovar att älska mig. Så sink en